Så frågan i det här fallet är då vilket tal är den här bokstaven A? Om jag vet att den här ekvationen har en lösning när x är lika med 10. Då kan jag ju faktiskt ta och stoppa in 10 istället för x. Då får jag en ny ekvation som innehåller a. Så om jag gör det så får jag då 10 plus a är lika med 43. Och så kan jag lösa det här som en vanlig ekvation. Bara att jag löser ut a istället. Så jag drar bort 10 där. Drar bort 10 där och får att a är lika med 33.